det är långt. Tvåan var lång alltså. Det var långt. Och då, jag visste om det, men jag satsade ganska mycket på det specialprovet på sista varvet. Jag tyckte det gick så bra. Och då tänkte jag att det här kommer kosta mig. Och gjorde det. Jag till och med så jag knappt orkar köra transport. Jag tyckte det var svårast av allt nästan. Det var en jävligt jobbig rövare. Man fick inte köra fort och försöka köra långsamt på en tuff enduroslinga. Det är ju skitjobbigt ju. Jag höll på att köra väldigt flera gånger. Men så kör jag kör ju långsamt på en tuff enduroslinga. Det är min körstil. Fast det här var ju lite extremt. Jag var jättenära på vad heter det, tvåan sista varvet att köra. Den där bron som gick över det diket var jag nära på att missa. Den där stora bron, ja. Ja, första och andra varvet var jag nära på att missa. Den sista så gick det liksom bra utan hjärtat i halsgruppen. Men fan alltså. Ja, vi överlevde. Ja, det var jävligt roligt. Ja, det var grymt. Det var riktigt jävla roligt var det. Jag körde mer sådana här tävlingar. Och det är roligt att vi får köra i samma klass också. Ja. Men hur många minuter före mig i mål var det då? Det går inte att säga riktigt. I och med att man tar ju tiden på SP1. Sen är det transport. Ja, men vi startar ju samtidigt på båda. Ja. Ja, det är sant. Jag vet inte. Några minuter. Ja. Det ska bli kul att se. Man borde ju få ut tiderna per specialprov. Ja. Om det liksom gick bättre och bättre, för det kändes som första varvet var hemskt alltså. Ja. Sen kom man in i det, jag skulle nog kunna ha kört ett varv till vart. Ja, får man vila lite nu så är det knappt bara ett. Men jag tror jag kommer vara bland de sista, men målet är ju som alltså inte vara bland de 10 sista. Ja. Jag snickar in nu på ditt mål då. Ja. Vi får se hur det går, om det kommer ut några. Fast det kan ju, i teorin kan det ju bli så att jag blir sist i motorn under 40. Men jag körde också under 40. Körde vi i samma klass? Ja. Jaha. Ja, men det var ju så himla diffus det där. Nu var det ju U40 och jag är ju under 40. Ja. Det var ju inte så här om det hade varit O40. Nej, precis. Då har vi kört tillsammans. Eller då blev jag inte sist i alla fall då. Nej. Nej. Om jag nu var före dig. Ja, men det måste jag. Jo, men du är klart det. Du var ju före på alla. Du är säkert 5-6 minuter snabbare än mig totalt. Ja, men du vet, eftersom du startade efter mig. Fast du startade inte en minut efter. Du startade före på första också. Ja. Ja, just det. Du är nog en 5, inte vet jag. Ja. Magnus, vi borde starta en sån här enduro-vlogg. Ja. Det här är ju liksom guld. Ja, precis. Det är så himla bra för andra att titta på. Ja. Alla andra bloggare, de är så jävla duktiga, alla bara, ja, så här är en dure på så jag kan inte köra, och så kommer de typ trea på stånden. Nej, det ska vara sådana som vi som kommer nästan sist. Ja, som kämpar på att inte vara bland de 10 sämsta. Det är vi som göder den här sporten, vi kör sönder så mycket, vi kör vänster hela tiden och svarvar däck igen. Alltså, det är ju vi som de här factorförarna, vi bär ju runt dem egentligen. Ja, precis, det är vi som sponsrar dem. Mm.